Okej, okay. eh, 12.07. Eh, jag ska använda GeoGebra igen som sagt. Det ska vara lite så att det är lättare men ni måste se GeoGebra där. Annars klagar de inte på mig. Eh, Avläs på linjen i figuren. Jag har gjort här exakt uh, kopja på den. Eh, y-koordinaten i punkten där x är lika med 1. Så ska man titta på x är 1 och y-koordinaten måste vara där. Och där börjar Så. Där är det. Så i-koordinaten på den är 4. Om man ser så. Okej, okay. så ni ser att det är 4 där. När x är lika med 1. I-koordinaten i punk punkten där x är lika med 0. Det betyder att vi ser den här här. x är 0, ju. Så det ska vara där. Så i-koordinaten måste vara 6 och sen x-koordinaten i punkten där y är lika med 8. Så vi måste titta på y är lika med 8. och då går vi till röda hela tiden. Se till att ni går till röda. Inte på Inte på axlarna inte på uh, Vi ska titta på den röda linjen. Så Jag har 8 som är y Men jag måste gå till röda linjen. Så har jag den punkten. Så min x där och man gör negativ 1 och x-koordinaten i punkten där y är lika med 0. så det betyder att jag befinner mig i den men jag måste gå till röda linjen så där är punkten så. så om jag svarar på den där frågan nu då jag säger så här eh, skriver här eh, y-koordinaten så i är lika med när x är lika med 1. Så har jag 4. I när x är 0, då har jag 6. Och C. Nej, det var x nu. Vi behöver x nu. Oj. I är lika med 6. Och sen x nu. Här är jag nu. Den var där. Den var där. En x är lika med. Eh, när i är 8, så det kan vara minus 1. Och sen id. Den här nu. Så y är lika med noll, så y är lika med noll så där är punkten där. Så har jag x är lika med tre. Eh, den här linjen, jag ska berätta lite grann om den. Den här linjen heter eh, linjens skärpunkten i y-axeln. Och den här linjen heter eh, linjens eh, skärpunkten i x-axeln eller den heter 'rot' eller nollställe. Ni kommer att använda det senare, de begrepp som jag har nämnt nu.